4, 3, 2, 1, kör! Höger 5,50. Höger 5, halvlång över litet krön, 80. Vänster 5 minus halvlång, 150 över krön. Vänster 5 till öppen, höger 1 vid pilen, 50. Vänster 5 minus halvlång, 120. Vänster 5 minus över krön vid skylten, extra lång 60. Höger 6 över krön, 50. Höger 5 över krön till krön, 350. Litet krön 50, vänster 5 minus över krön, varning, nyper 3 minus, nyper 3 sen också. 50 och höger 2 plus, 60. Öppen vänster 1 i vägskäl. 1 i vägskäl alltså, 200. Höger 6 och vänster 6 över krön. Höger 5 minus till krön, 150. Höger 5 minus, 80. Vänster 4 plus. 4 plus, 120. Vänster 5 över krön, 50. Och höger 4 minus, 50. Höger 5 minus, 150. Varning, kort vänster 2 i vägskäl till vänster 5. Kort vänster 2. Ja, det går bra, det går bra. 200. Höger 3 plus, 300. 3 plus. Vänster 5 minus över krön, 50. Höger 5 minus. Till höger 4 plus över krön. Till höger 5. Och vänster 5 minus över litet krön, 50. Höger 5 minus 50. Krön, dubbelvarning 200. Chikan, håll vänster in i chikanen. 100 på dåligt underlag. Vänster 3 minus över krön, 180. 3 minus. Höger 4, 80. Höger 3 minus, 200. Höger 2 plus, 250. Det är lugnt. Dubbelvarning, vänster 4 minus med timmer 200. Timmer i 4 minus. 200 alltså. Vänster 4 minus, 150. Vänster 4, 180. Höger 3 plus över litet krön. 3 plus, 150. Vänster 5 minus, 150. Varning, krön ner 150 till höger 1. Där är förvarningen. Det är förvarning. Det är förvarning. Där nere är en etta, höger 1. Fan också. 100. Krön 200. Vänster 4 plus, halvlång 600. 4 plus. Höger 5, nyper 4, lång. 200. Dubbelvarning, vänster. Vänster 6 över litet krön till chikan. Håll vänster in i chikanen.
150. Litet krön, 200. Litet krön, 150. Osynlig tvär hårnål vänster vid nästa pil. Vänster. Höger 4 minus 40. Drivaxel. Nej. Det är...